Ja. Nej. Fy på dig. Vad ska jag prata om? Säg ingenting. Bit dig i läppen en gång. Det gjorde ont. Vad roligt att se. Synd att vi inte hade en penna. Det skulle jag måla för. Jag skulle bara blippa. Men jag tror jag har en penna. Nej. Jag ska. Vad gör du? Jag filmar. Det ser mycket roligare ut än mig. Ja, men jag gör massa saker. Ja, men det gjorde jag med. Man ser din näsa. Nu ser man inte din mun. Så. Linnea, du blir så vit runt munnen. Åh, gud vad ljus det var. Nej, men du får stoppa nu. Jag är...